ancien favorito. Alla har sina favoriter. Du har, dina favoriter. Jag har min favorit, Johnny Essing ikväll. En varm applåd för honom. Ja. Men vad roligt han utan sin... De turar som har varit Don Quixote och Sancho Panza. Det finns inte många så många som har spelat elgitarr mot väderkvarna i det här landet som Conny Nimmersjö och Johnny Essing. Conny Nimmersjö! Kväll, de gör inte den, utan de spelar mot väderkvarna. Det är en jävla skillnad. Inte 1965 längre. Vi ska spela ett mycket aggressivt nummer som heter Jag vill inte vara din pinjata. Japp, den spelar vi för killar som tycker att ni är tuffa.
Ja, vi hade egentligen inte tänkt åka hit bara för att spela 12 låtar, utan vi ska spela 13 låtar. Men det är ändå vi som bestämmer. Ni kan ropa och hesa på vilka låtar ni vill höra. Vill ni höra om nästa låt får ni åka till nästa stad imorgon. Det är vi som bestämmer. Nästa melodi är en melodi som heter Helgen vecka 48. Den brukar vi aldrig spela vid den här tiden på året, men vi gör ett undantag bara för er, okej? Okay? Vi har hört att männen i Tromsö är bra på att dansa, så det kan ni imponera på kvinnorna genom att visa vad ni går för. Jag har ett skjut. Snart har helgen
Och så är det dessutom slut. Vi ska spela en sista melodi då. Thank you.